just det. Jag drar upp mina strumpor väldigt, väldigt högt. Det brukar alltid vara ett problem. Jaha, just det. Just det. Det är nu. Det, där är vi. Märta och Per, välkomna hit. Tack. Tack så jättemycket. Det här är Märta Stenevi och Per Bolund, språkrör för Miljöpartiet. Det är knappast någon hemlighet att du vill att skogen, jorden och vattnet brukas på ett hållbart sätt. Men visste ni att Per är basketälskare och att Märta har jobbat i bokbranschen? Hur mår ni? Mycket bra. Ja. Vi pratade precis lite om det, det är inte ofta ni båda. Nej. Det är en extra bonus. Ja, lyxigt för oss. För ni är ju faktiskt språkrör till skillnad från de andra partierna som har partiledare. Vad är lyxen med att kunna vara två? Ja, men det är ju fantastiskt att kunna dela upp det mellan sig. Det gör ju att vi också har lite mer tid att kunna ta hand om privatlivet och familjer och barn och sånt där. Men eller hinna göra dubbelt så mycket. Precis, det gör jag så. Det är sant. Underbart. Hörrni, Q&A, här går vi rakt på sak. Så jag tänker att vi ska göra det ni kanske gillar allra bäst, prata politik. Precis. Ska jag smyga lite bakom min rygg så jag får med mig allt. Här har jag 5 kort där det är stora valfrågor för unga framförallt. Så jag tänker att ni får väl avgöra själva vem som helst får dra, men någon kan dra. Okej, okay, jag börjar. Sådär, klimat blir det. Klimat, okej. Okay. Det känns ju som givet för er, eller så, men bensinen får man väl ändå säga är ganska dyr. Och det här programmet riktas ju framförallt till unga. Det är inte alla unga som har råd med kanske elmoppe eller elbil. Mm. Hur ska unga ta sig fram? Nej, ni är bara pling, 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 cykeln, cykeln. Inte fel. Men, alltså, det som vi ser nu som händer med bensinpriserna, där världsmarknadspriserna går upp och där kriget påverkar priserna, det har vi inte sett slutet på. Så att vill vi att unga ska ha råd att ta sig runt, då måste vi bort ifrån bensin och olja helt och hållet. Därför att annars så kommer vi att fortsätta se en sån utveckling för varje år och även för de som ska sitta och rösta nästa gång. Utan vi behöver ha mer möjligheter att köpa eller hyra elfordon, men vi behöver också stärka kollektivtrafiken och göra det billigare att åka kollektivt och enklare att cykla om man bor så att man kan göra det. Men att göra det billigare och enklare att gå över till eldrivna fordon, absolut, men också bygga ut och göra kollektivtrafiken billigare då, så att alla kan ta sig runt oavsett hur ens plånbok ser ut. Och där vi inte är beroende av att köpa olja eller bensin från Ryssland till exempel. Jag har faktiskt precis börjat hyra en begagnad elbil. Och det var ju för att, såklart att det är bra för miljön. Mm. Men det var också faktiskt det billigaste. Både att ha och att köra. Det kostar ju mycket mindre att köra en elbil än att köra en bensin- eller dieselbil. Mm. Så att nu börjar de faktiskt komma ut på begagnatmarknaden också. Och då blir det ju mycket lättare att ha råd. Gud, är de redan ute där? Ja. Det känns som att elbilen typ är ny fortfarande. Men det är väl jag som... Det går fort nu. Ja. Och det är ju det som också är så viktigt att vi då håller i den utvecklingen. Verkligen. Vi kör en till, va? Då prövar jag. Försvar. Försvar. Okej. Tycker ni att ungdomar idag bör vara beredda på att göra värnplikt? Ska alla ungdomar göra värnplikt? Vad tycker Miljöpartiet? Ja, nej, men det är ju jätteviktigt att vi alla i de otrygga tiderna vi har, när Putin har startat ett krig i ett grannland, att vi också är beredda att göra vad som krävs för att Sverige ska vara ett tryggt land. Mm. Även om vi skulle få aggressioner emot oss eller om det skulle uppstå andra samhällsproblem. Så att där vill vi ju att man ska kunna göra en insats, men alla behöver inte göra det heller med vapen i hand, utan det finns ju många andra viktiga uppgifter som man behöver göra för att Sverige ska fungera även i kris och i krig. Och där vill ju vi införa det som vi kallar för en civilförsvarstjänst. Det vill säga att man ska också kunna göra en insats med att jobba i brandförsvaret eller gå in och göra insatser i skolan eller i sjukvården. Och där tror jag att alla unga kan hitta en roll, hitta någonting som man kan göra som man själv brinner för att göra Sverige tryggare. Okay. Hörrni, jag brukar prata lite privat med partiledarna som är här, men nu är ni två språkrör. Så det känns som att sitta och prata med er så här en och en, att det kanske kan bli lite tråkigt för den andra som inte pratar. Så därför har jag med mina bara händer gjort
skyltar. Varsågoda. Snygga. Eller hur? Lite. Mm-hmm. Den klassiska pekleken, fast ni slipper peka. Ni får använda den där istället. Är ni redo? Vi måste prata sen om var du hittade den bilden. Eller hur? Den var snygg, visst. Nej, gillade du inte den? Jag som tyckte jag tog två fina bilder. Vem går hem sist från AB:n? Aha. Då är det du som sitter på mest spännande grejer då. Det är kanske sent. Svårt att slita med där också. Trevligt ju. Varför går du hem tidigare? Ja, men det är ju, jag behöver min skönhetssömn. Hur många timmar får ett språkrör per natt? Ja, men jag försöker i alla fall att komma upp i 7 timmar. Så det tycker jag, det behöver jag. Hur är det liksom valruschen? Ja, men det är ju lite så att det där med mat och att sova och sånt där, det får, de får man vänta med lite grann. Så att det är mycket jobb. I rättvisans namn ska jag säga att Per har sin familj i Stockholm där vi har mest after works också. När jag är här så har jag barnen tryggt parkerade hos en annan förälder hemma. Så att jag har lite bättre utrymme också. Ja, det var den. Där kom sanningen. Nej då. Okej. Nu ni. Vem flyger mest? Nej. Det var svårt att svara på, jag har inte flugit på länge. Jag kan väl säga att när jag var miljöminister så var jag tvungen att flyga en del i tjänsten till internationella miljömöten och sådär. Men det var ju, alltid när det gick så försökte vi ju att ta tåget och resa hållbart. Men där måste vi också se till så att vi gör dels att tåget går att åka bättre även internationellt, men också att flyget faktiskt blir mer miljövänligt. Att vi kan köra på el- och biobränsle istället. När flög ni senast? Ja, det var i tjänsten i höstas för min del som miljöminister. Jag lyckades ducka det, för jag var ju statsråd som under pandemin framförallt. Så att, jag tror att 2018 var senast. Men och när ni ska på solsemester till Thailand? Nej, jag vet inte vart ni åker. Jag åker på solsemester till skärgården här utanför Stockholm. Ja, men det är så. Ja. Ni reser inte utomlands liksom för solsemester? Så. Alltså, jag har rest en del med tåg ner till Europa till exempel. Men jag tillbringar också rätt mycket av min semestertid antingen i skärgården på sommaren och i fjällen på vintern. Och sen och har vi besökt städer i Europa mycket med familjen och då åkt tåg ner. Så det är väldigt, väldigt, väldigt trevligt att få resa väldigt, dessutom. Väldigt så jag kan varmt rekommendera tågluffar. Vi måste bara fråga, tycker era barn att det är lika kul att ni bara, nu tar vi tåget? Mina barn gillar jättemycket att åka tåg och framförallt åka nattåg ner i Europa. Har jag tyckt var superkul. Och sen får de ju själva, när de har råd att betala, så får de själva bestämma hur de vill göra. Men vi har haft väldigt fina familjesemester med tåg. Mina barn ska ut på tågluffa i Europa här i sommar. Så att, de verkar inte ha tappat modet. Okej. Sista. Vem kommer sämst överens med de andra partiledarna? Ja, det får nog vara jag också. Men hur är liksom stämningen när man går? Nu kanske inte ni delar kaffeautomat, men alltså, är det så här, tar man upp mobilen när någon kommer? Nej, det är ju, vi har ju olika åsikter i många politiska frågor, men vi delar ju också samma arbete kan man säga. Så att det är ganska mycket som vi också känner igen, tror jag, hos varandra. Så att det är klart att man måste kunna prata med varandra och så där, kolla hur läget är. Ja, men verkligen. Plus att folk är folk. Alltså, människor ska man alltid behandla med respekt och vara vänlig mot. När vi inte, men när vi är våra roller är ju en annan sak. Då är det ju vårt jobb, både deras och vårt, att visa på skillnaderna i åsikter och skillnader på hur vi ser på världen. Men när vi inte är i den jobbrollen så tycker jag det är jätteviktigt att man kan vara vänlig och schysst mot honom. Ja. Tack snälla, det här var superkul. Och nu tänker jag att vi ska göra mitt favoritmoment, hjulet. Okej, spännande. Vi pratade om mobilen. Just det, precis. Ja. Då kan du ta fram den. Ja. Och så, det här kanske inte du ens vill, jag bara tar fram den. Men visa din bakgrundsbild. Okej, ja. Ja, men det kan jag göra. Det är faktiskt en växt som jag tog en bild på som står mitt i en sån här gaturefug vid en gatuskylt. Men det var en kan du inte försöka visa den? Jag kan försöka visa den. Ja, ska jag se. Nu dog den såklart. Det påminner mig om att naturen alltid finns där, att vi är beroende av den och att den gärna sticker upp även där vi inte planerar för det.
Och det påminner mig också om just vikten av att faktiskt skapa utrymme för naturen och växter och djur även i städerna. Men alltså jag är helt i chock. Du bytte inte när vi pratade om mobilerna utanför. Nej. Den där har jag haft i flera månader. Ja, wow. Ska vi se om du lyckas snurra? Ja, visst. Jag tänkte så här. Ja. Oh, titta. Bråk. Nu måste matematik. Ja, precis. Så har ni träffat fel person. Men när bråkade du senast? När bråkade jag senast? Jag tror att jag har bråkat med min sambo och jag är lite för lika på vissa sätt. Och ett av de sätten det är att vi hela tiden tycker att vi har berättat för varandra om våra kalendrar. Så att vi är så här, men det berättade jag för dig för jättelänge sedan att du skulle göra det här. Och så har vi antingen inte lyssnat eller kanske inte kommit ihåg faktiskt säga, utan mest tänkt väldigt högt att vi skulle vara borta en viss kväll eller att vi skulle. Så då har vi nog haft något litet kalenderbråk, tror jag. Ja, jag säga en klassiker, men det känns som att det händer. Men hur liksom försonas ni efter? Ja, vi bråkar snabbt och lite så hetsigt och sen så går det väldigt fort över. Ja, så ni kör igen. Ja, det är mycket. Bra. Ja. Jag tänker att jag har gett alla andra 30 sekunder. Nu vet jag inte om ni ska köra varannan mening, men ni har 30 sekunder. Kameran är där. Varsågoda. Ja, men vad trevligt var att få vara här och prata med er. Och jag hoppas att ni också känner att politik är viktigt. Och att det här valet som kommer kanske är viktigare än på länge. Mm. Vi vet ju att klimatkrisen är här. När fåglar faller döda från himlen i Indien och sjöar torkar bort i Irak. Men då vet vi att vi måste faktiskt göra allt vi kan för att rädda klimatet. Mm. Och då är en röst på Miljöpartiet bästa vägen till det. Och det kommer vi bara kunna göra om vi bygger ett tryggt samhälle som alla barn kan växa upp säkra i med en god utbildning och utan att behöva oroa sig för om de ska komma hem på kvällen. Så ett tryggt samhälle i botten, då kommer vi att klara också klimatkrisen. Det var ett litet fling, det var 30 sekunder. Men fint, ni hann ju med båda två. Jättetack. Tusen tack för att ni kom hit. Och tusen tack för att ni har tittat. Jag hoppas att ni har fått lite mer klarhet i vilka de här två är, men framförallt kanske vad Miljöpartiet står i olika frågor. Vi ses igen i nästa video. Hej då! Toppen! Känns det bra? Mm. Okay, det sista var ju, skulle vi ha... Nej, just precis. Jag tappade den här okay. Några gånger, men jag hoppas att det funkade med ljudet. Ja, men proffs, du gjorde det ju i hemlighet. Kändes det okej? Okay?